Tjena vipare, Kalle här. Idag ska vi titta på en SPS-mod från Kina med lite Tysklands inspiration. Det är då Brunhilde SPS 100 och som namnet indikerar så klarar den 100 watt. Det är en ganska trevlig mod faktiskt. Det har varit kul att använda den. Men vi går väl ner på bordet, tittar närmare på den, så kommer vi tillbaka och ger lite pros and cons vad det lider här. Häng med! Brunhilde SPS 100 mod är alltså tillverkat av Vapefly i Kina. De samarbetar med designer med något som de kallar för The German Community. Jag vet inte riktigt vad det är för en användarförening, men de har gjort en hel del ihop med dem. I alla fall, modden i sig är alltså gjord i CNC-fräst ur ett block av aerospace aluminium, och tuben och vissa andra delar är gjorda i stainless steel. Den tar 1 gånger 18650 eller 1 gånger 20700 eller 1 gånger 21700 batterier med en medföljande sleeve för 18650. Den reglerar mellan 5 och 100 watt och den kan reglera motstånd mellan 0,08 och 3,5 ohm. Den har TC, power, alltså watt, eller bypass modes. Och i TC stöds nickel, titanium och SS. Den har dock ingen TCR-funktion eller någonting sånt, utan detta är de 3 varianterna som finns, och Charlie ska få se funkar så där, skulle jag vilja säga. Den kan laddas internt via en USB-C på 2 ampere. Den är 27 mm bred, 52,4 mm djup och 84,8 mm hög. Den har lite inbyggd säkerhet i form av reverse battery protection, short circuit protection, overcharge, low volt, overheat och overamp. Den kostar, jag hittar på en YouTube-slag eller på en googling, kostar den 54 och 99 pund, och det var på SR Vapes i UK. Ja, här har ni alltså lådan som Brunhilde SPS 100 kommer i. I lådan ligger en styck mod. I lådan ligger också en sån här liten 18650 converter sleeve. Du får med en USB-kabel. Det ligger med en liten manual med lite bilder och förklaringar på lite olika språk. Det är inte så mycket funktioner på den här modden, så att det blir ganska tunn även om den är på flera språk. Det ligger med en liten sån här distansplatta som du kan använda för att om din 510 har väldigt lång pinne, så kan den vara bra att ha, eller du vill nödvändigtvis ha att din pekande åt något annat håll, lufthålet inåt eller någonting, så får du med en sån. Du får också med 2 stycken små kort här. Det ena är då en sån här lite battery safety kort, och det andra är en warranty card som talar om hur du ska mejla in din information för att få tillgång till deras fabriksgaranti. Det var allt. Ja, om vi då ska börja titta lite grann närmare på själva modden. Om vi börjar från toppen som vanligt, så har du en 510 här som då är 25 mm, lite mer än 25 mm i diameter, och den har en ganska styv fjäderbelastad centerpinne, pluspinne.
Du har också en batterikapp här uppe som är lite crunchy när det väl sitter ett batteri där i. Du har väl utmärkt minustecken och du har väl utmärkt plustecken nere i botten, så det får de ska vi säga godkänt på. Batterituben går inte att ta bort på något sätt, skruva av och byta om man skulle vilja göra det som man kan göra på andra, utan den är fast. Om vi då tittar på sidan här, så på ena sidan så har du dels då de här graveringarna, hjälmvingarna, och du har plus och minus knappar. På baksidan har du ingenting. På andra sidan har du då Brunhilde-loggan och andra vingen av hjälmen så att säga. På framsidan har du själva hjälmen i gravering. Sen har du din FIRE-knapp här uppe som är ganska klickig. Bra motstånd i och distinkt klick. Du har också en USB-C för intern laddning. Dock reagerar den inte överhuvudtaget om du kopplar in den i en dator, så den är inte uppgraderingsbar. På undersidan har du själva displayen. Du har också lite grann, ska vi se om det syns någonting, det är C-märkning. Och så har du Designed and Manufactured by Vapefly. Du har lite battery venting här på sidan. Och det har du även här uppe på toppkappen. Så det är bra med batteriventilation. Så ja, det var väl allting om den här modden. Vi kan ta och sätta i ett batteri. Så. Och den klarar då upp till 21700, så vi tar väl och testar ett 21700 och då plussidan neråt, och här kommer då, man måste trycka ner för att den ska fånga gängorna, och här blir då med det pålagda motståndet lite crunchy för att skruva på den. Så 1, 2, 3, 4, 5. Och då startar den. Så här ser då displayen ut under till. Så ser den ut. Ja, om vi då ska börja titta lite grann på hur den här modden fungerar. Så först har du själva displayen, och den har då en 10 sekunders timeout, vilket då fungerar ganska bra i verkliga livet, men för mig här och nu så är det rätt irriterande att den stänger av sig så fort. Det är en ganska klassisk DNA-layout. Du har ohm, du har volt i realtid, och du har satt volt eller watttal, och så har du då en, just det, lite irriterande, så har du då en battery bar här som visar upp laddningen. Du ändrar wattalet eller inställningarna med plus och minus knapparna här, och detta är ytterligare en sån som då reglerar i 0,1 watt åt gången. Om du då håller ner knappen så börjar den autoscrolla, och den börjar att autoscrolla i 0,1, men så fort du passerar ett heltal så byter den till hela watt. Vilket gör att det är väldigt lätt att skjuta över målet, och den springer liksom iväg åt båda håll. Man ska försöka, där fick jag in 15. Den reglerar också 0,1 hela vägen, även om den är uppe i 80-90 watt, vilket då känns ganska onödigt. Vid 20 borde de sluta med det och köra hela eller halva watt. 0,1 watt betyder liksom inte någonting för någon som vapar på 80 watt till exempel. Så i alla fall, den autoscrollar då med en liten accelerator ända upp till då 100 watt. Och det är då round robin.
ner till 5 watt och tillbaka upp till 100 watt där, så att det går snabbt att komma runt. Se om jag får in den till mina 15 watt igen. Nej. Otroligt jobbigt system det här. Så. I alla fall, du har 5 klick för att stänga av och sätta på den. Och då blir det bara power off. 1, 2, 3, 4, 5 för att starta den igen. Då kommer Vapefly-loggan och du kommer direkt in i operationsskärmen. Du har lite funktioner här. Du kan låsa plus och minusknapparna med att hålla inne plus och minus. Och du låser upp dem på samma sätt. Med hjälp av Fire och plusknappen så flippar du skärmen och flippar tillbaka den på samma sätt. Du kan ställa den i stealth-läge med Fire och minusknappen. Och du tänder den igen med på samma sätt med Fire och minusknappen. Sen togglar du mellan modesen med hjälp av 3 klick på Fire-knappen. 1, 2, 3 så kommer vi till bypass och då gör den till en, ska vi säga, en MOSFET-mod kan vi säga. Alltså en MEC med inbyggd säkerhet. 3 klick vidare så kommer vi till temperature control. Nu missar jag nog. 1, 2, 3. Och där börjar den då blinka uppe på SS. Och det kan man då justera materialvalet med plus och minusknappen. Och då togglar den mellan då stainless steel, nickel, titanium. Kvitterar man det genom att hålla inne Fire-knappen en stund så kommer den gå vidare till watt här nere. Och då har du möjligheten att ställa om max antal watt som den får använda i TC. Och när du är klar med det så håller du även in Fire-knappen en stund för att kvittera. Och då är du klar och har ställt in TC. 3 klick igen. Så kommer du komma tillbaka till inställningen för material. 3 klick igen. Så togglar du vidare till nästa mode. Så, mer inställningar än så är det inte på den här rackaren. Vi kan ju titta lite grann på hur den ser ut med olika typer av Attys på. Ja, här har vi den med en 22 mm Kayfun Light Plus. Och det blir ju ett ganska stort plattform här som syns. Så att en liten beauty ring där är nog att föreslå. Ja, här har vi den då med den nya Typhoon GT1 som då är 23 mm och då börjar det bli, ska vi säga, acceptabelt, ska vi säga, utan en beauty ring. Men det vore kanske bra med en beauty ring fortfarande där. Ja, här har vi den då med en Kayfun Light 24 mm och där är det inte mycket, ett hårsmån bara. Så då börjar det se riktigt bra ut. By the way, droppet här emellan, alltså hur mycket Atty som kan döljas av för att komma i nivå med batterikappen, det är alltså 34 mm dropp ner. Ja, och till sist så tänkte jag bara visa den hur den ser ut då med en 25 mm Typhoon GT4 och där ser ni, där är det i stort sett precis flush. Ja, det ser ganska bra ut. Ja, välkommen upp igen då. Ja, det var en liten genomgång av Vapeflys SPS-mod. Brunhilde SPS-mod. Och det har varit en trevlig bekantskap måste jag säga. Jag har använt den flitigt under testperioden och det har inte varit några större problem. Förutom en sak, och det är TC. Det är den riktigt dålig. Det blir liksom en pulseffekt av det. Jag vet inte om ni kan höra detta. Den står nu inställd på stainless steel. 200 grader
60 watt. Ja, man hör hur det pulsar. Och det ger ingen riktigt trevlig upplevelse faktiskt. Sen är det också så att de säger bara stainless steel. Man vet liksom inte vilken variant av stainless steel den egentligen är trimmad för. Om det är 304, 316 eller 316L, det vet man inte. Och det där påverkar ju ganska mycket hur varmt det blir. Så den här på 200 grader, det känns ungefär som en DNA på 240 grader. Det ska man vara medveten om. Men vi kanske ska titta på för- och nackdelar lite mer systematiskt, och vi börjar väl med nackdelar. Toppkappen här, den är lite crunchy tycker jag. Gängerna är inte så bra gjorda där. Den är också lite tung och bred och djup. Och det är ju en konsekvens av att det är 21700 batteri. Så de som vill ha lite lättare moddar med som är så små som möjligt, så kanske detta är en nackdel. Jag tycker det är rätt bekvämt. TC, jättedålig. Är du TC-användare så är inte denna för dig helt enkelt. Något som också irriterar mig, det är hur man ställer in watt på den. Den här är ju som Spire Mix och så vidare. Ett klick på plus och minus, det reglerar 0,1 watt. Håller du inne knappen så börjar den autoscrolla i 0,1 watt. Men bara tills den kommer till nästa heltal, sen sticker den iväg i hela watt. Och det gör att du lätt skjuter över målet. Så pang säger det, så är du 2 watt fel. Så ska du reglera neråt och så säger det fjup, så är du 2 watt för lågt. Så det är lite klumpigt sätt att autoscrolla på tycker jag. Det är också så att den håller på med sina 0,1 watt ända upp till 100 watt-strecket. Och håller man på att vejpa runt 80 watt så bryr man sig inte speciellt mycket om 0,1 watt. Det känns väldigt orelevant. Man borde stänga av det någonstans runt 20-25 watt och gå över till att reglera i hela watt istället där. Eller möjligtvis halva. Med 0,1 watt uppe vid 80, 90, 100 watt, det är liksom, det är inte relevant. Det är primitivt gjort. Borde man kunna gjort bättre där. Det är också så att jag aldrig fick några 2 ampere under laddcykeln. Det är möjligtvis att jag inte hade mitt batteri så lågt laddat så att den började skjuta på 2 ampere där i början. Men under tiden jag laddade den och gick och tittade till den, så puttrade den runt i 1,2 ampere ända tills den var nästan klar, och då gick det ner drastiskt. Men runt 1,2 ampere kommer den att ladda med lejonparten av laddcykeln i. Så det ska man vara medveten om. Sen vet jag inte, liksom, ja, det är bra att kunna ladda internt, men man ska ladda externt om man kan. Fördelar. Robust. Den känns väldigt robust och bra gjord den här. Ingenting rasslar eller skakar eller någonting, utan allting känns väldigt ihopsatt. Färgen känns väldigt bra. Jag har haft den här nu liksom med mig överallt i 2 veckors tid, lite drygt till och med. Och det har varit liksom nycklar i fickan och mynt och grejer och sådär. Och den har inte ett skavmärke på sig, så jag tror inte att denna är en som släpper färg i första taget, och det är väl skönt att veta.
En fördel är ju batterierna. Du kan ha flera olika batterier. 18650 med en medföljande sliv. 20700 och 21700. Sen är frågan hur mycket nytta du har av de här lite större batterierna. Jag är skeptisk till det. Ett batteri som blir större än 18650 har ofta mycket högre intern resistans. Och det innebär att du kan ladda upp den till vad som står på specen, till exempel 4300 mAh. Men du kommer aldrig få ut några 4300 ampere. En hel del av den energin går åt som värme på grund av den här interna resistansen. Så det blir väldigt dålig verkningsgrad på så stora batterier. Och du får ut kanske 3 500 mAh på ett 4300 batteri, och frågan är om det är värt då att ha ett så mycket större batteri när du får så dåligt. Men det är upp till var och en. En fördel med att ha en lite bredare mod, det är ju att du får plats med större attys. Den här klarar 25 mm atty utan problem. Inget överhäng. Den tycker jag är bra att den har USB-C. Det är en standard som alla borde anamma nu. Den känns väldigt behaglig i handen. Det är liksom inga kanter eller någonting sånt. Utan den är skönt rundad och då lite större, som gör att man liksom kan känna var fire-knappen är och inte komma i vägen för lufthål och så vidare så enkelt. Ytterligare en fördel med en lite högre batteri, det är ju att du får större avstånd från batterikanten här och ner till 510-plattan. Vilket gör att du gömmer en lite högre mod med en sån här. Och den här har ett dropp på 3,4 mm. Vilket är hyfsat bra. Graveringarna på den här är väldigt bra gjorda. De är djupa och fina. Det är ingen risk att de kommer att nötas ut. Ja, det var väl i stort sett vad jag hade att säga om den här i plus och minus. Och som vanligt så är det upp till er att gå igenom punkterna en och en. Det kan vara någon som är en dealbreaker av dem. Men för mig så får nog den här ett bra betyg. Förutom TC så har den funkat jättebra och jag är nöjd med den. Ja, jag har köpt in den här själv och den som har hjälpt mig att få in den, för den finns inte i Sverige. Jag vill tacka Thomas Dallman som har fixat den åt mig. Naturligtvis mot betalning, men jag är glad att jag fick den hit till Sverige. Tills nästa gång vi syns, vejpa lugnt, ha det bra, hej då.